Välkomna tillbaka till en ny video på min kanal. Idag ska vi köra Disc Golf Survivor. Reglerna för Disc Golf Survivor har vi satt upp som följer. Man får kastas en disk en gång. Så vi har 20 diskar var och du får bara använda den en gång på hela rundan. Får du birdie på ett hål så får du tillbaka den disken. Träffar du metall på ett hål så vinner man tillbaka 3 diskar. Utkast. 3 utkast, precis. Är du innanför 10 meter från korgen så får du putta med dina egna puttar. Det räknas inte som ett kast. Så vi har våra vanliga puttar. Men utanför så får du kasta en disk. Så att jag kommer hålla koll på räkningen i videon. Det kommer stå ner till höger eller vänster. Så vi ser hur många vi har kvar. Försöka ha lite koll också när vi går. Ja, vi försöker. Det svåra blir ju som vi sa precis innan här. Att hålla koll på vad man ska kasta och inte. Ja, YouTube! All right, då får vi flippa om vem som börjar kasta helt enkelt bara. Ja, upp så börjar jag då. Jag får äran. Yes, kör. Och jag kör gamla hederliga Reko kastputter. Lite hög. Kom ner då. Ja, kan vara en birdie, eventuellt. En putt. Jag kör också en jättesliten Reko, specialstamp. Ja. 5 kort kanske. Båda ligger för birdie. Isak ligger betydligt bättre. Nu får du förtjäna tillbaka den där disken. Ja, ja. Hade varit gött att ha den som en extra. Typ hål 3 hade jag velat ha den. Ja, just det. Nej, vad låg! Jag kände det när jag släppte. Du får behålla, jag får inte behålla. 20 diskar kvar. 19 diskar kvar. Yes, hål 2 kommer jag kasta en C-Line MD3. Jag tror jag kastar den istället för MD1 på det här hålet, för MD1 vill jag eventuellt spara. Upp då. Upp, upp. Nej! Åh! Ja, det var nära. Lite för löst. Det var ruskigt nära. Den var uppe och vände. Ja. Jag tror att jag kör min... Det svåra är nu att försöka tänka framåt. Hur man vill, vad man vill ha på vad. Men jag tror ändå att jag vill köra min Scorch på detta hålet. Oj, vad hög. Och jag kastar allt högt. Ja. Jag ligger under kullen så att det inte är så fyskam. Borde bli par. Det betyder ju att jag är utanför nu ju. Ja, jag tror jag är innanför, va? Ja, jag skulle säga att du är innanför. Du förlorar oavsett 2 om du inte sätter den. Precis. Och jag förlorar 1 eller 0. Jag tror nästan att jag ska köra bergen, för jag har så lite putter att kasta med. Oj! Idag! Jag trodde nästan jag gick i. Ja, jag trodde först att den skulle bli lång. Nästan. Jag trodde också det. Och sen så helt plötsligt så såg den inte ut lång längre. Ja, precis. Jag vill se här om jag får behålla 20, fortsatt 20 diskar nu då. Ja, det har varit skönt. Ja då. Aha, lyckas. Som tur är så har jag ett par K3 Reko. Det blir den här ugglan stämpade som vi puttar med på hålet. Åh, du rullar in. Planerat. Och nästan ut. Jäklar. Du rullar in i cirkeln. Och jag tänker att jag kör en kompass. Jag förlorade ju både min Scorch och den ena bergen nu. Så det är ju inte så bra. Och som sagt, jag har inte jättemycket puttar i bagen heller. Stanna. Ja, säkert. Bra. Skönt att inte blivit av med något. Jag behövde en birdie så jag får tillbaka en disk i alla fall. Härligt. Så det var bra. Nu är vi igång. Nu är vi igång. Ska vi se här. Då är frågan, jag brukar kasta Explorer 4 när jag funderar på att byta till en resistor, men jag vet inte vilken jag
helst vill ha kval. För här lär man ju bli av med en disk. Någon av de här, om man inte landar i cirkeln. Vi sparar det sist om. Den är bra. Nej! Oh, tvärstopp. Jinxade. Du najsade dig själv. Ja. Vad sa vi om igel, om man lyckas med det? Ja, det sa vi inte i och för sig. Har jag 17 diskar och du har 19? Jag har 20. Du har 20? Ja, nu har jag 19 då. För jag kastade denna. Men igel, ja, men det får man ju tillbaka två då. Ja. Det måste man ju få. Den man kastar. Man får välja en också. Ja, låter mest lämpligt. Fail. Nej, jag tror jag landade i OB-floden. Aj, aj, aj. Som inte är en flod. Ska vi se här. En berg forehand eller en reko backhand och satsa på att landa lite kort men ändå vara i cirkeln. Spara bergen. Tar vi denna som jag fick tillbaka på första hålet. Det är läskigt att gå rakt. Cirkel då. Cirkel. Ja. Den är cirkel, va? Måste den vara? Jag skulle tro det. Det såg bra ut. Har vi tur? Har vi tur? Nej. Nope. Det blir OB. Då tror jag att jag ska forehanda en entropy. Du slösar den redan alltså. Ja, jag har ju den mest för framspel och eller inspel. Så jag tänker att här är väl ganska ypperligt tillfälle kanske. Här är kort. Och höger. Oj, vad dåligt! Nu förlorar vi diskar. Är den i cirkeln eller inte? Jag tror den hoppade ut, men vi får kolla där framme sen. Långt ner där. Han är inne i cirkeln, Anders. Ja, så jag slipper ju förlora med diskar, men det blir ju ingen birdie i alla fall. Jag tror bara att jag kan inte göra mycket mer än att lägga fram för paret. Ja, eller bogey blir det väl? Ja, det blir det ju, för tusan. Men återigen, i och med att jag var innanför så förlorar jag ju ingen disk i alla fall. Nej. Vi är i cirkeln här. Om vi sätter den så har vi kvar alla 20. Nej, du förlorar Explorer. Ja, Explorer är. Så 19 är du på om du sätter den. Ja, just det. Birdie, ja. Men, ja, just det. Ja. Fyra birdies, men jag har förlorat ännu. Det är bra. Helt rätt. Ja, det är snyggt. Mycket bra. Ja då. En Crave här. Den kastar vi väl på något annat hål annars, men det får vi ta någon annan disk. Som du berättade precis att du iglade här igår med denna disken, så ja. Är det dumt då. Ska vi se om vi lyckas ge oss en chans igen. Nej! Det är en tostopp. Vad var det för en gren? Och jag kör min vanliga också, Essence. Lite inside, men... kick till andra sidan fairway. Bara tacka och ta emot. Jag tror en envy alltså. Nej, det tror jag inte alls. Vi kör på en järn. Lite lång, men nej. Nej, det är så jäkla bra. Lite lång, men den är i cirkeln. Ja, det är det ju. Definitivt. 3-4 meter ifrån kanske. Nu ska vi se. Craven, använd. Då lägger vi den där. Jag hade ju tänkt att spara Mindbender, men den kan jag ju byta ut på de hålen, tänker jag. Har jag tur emellan stolpen och trädet eller precis innanför stolpen? Eller så kör vi utanför. Ja. Nej, inte riktigt cirkel, va? Nej, tveksamt om den är innanför. Vi får se när vi kommer fram. Essens försvinner i alla fall. Jag är utanför 10 meter. Det betyder att jag inte får putta med mina puttar. Så att jag kommer förlora min mindbender. Och jag får putta med kompass. Jag har ju chans på birdie för att försöka behålla kompassen. 11,5 meter. Lite utanför min comfort zone och på en stubbe. Nej, det tog grenen så bra ut. Ja. Ah, rackaren, så förlorar jag kompassen med
Det är många nu. Nu är det många, Isak. Nu vill vi se om vi sätter den här. Får vi behålla hjärnan? Jag behöver att Isak missar nu så att han inte behåller hjärnan. Jäklar. Så. Jag får storstryk. Ja, än så länge så. Ja. Jag förlorar ju även min kompass nu. Den här används väl egentligen bara på eventuellt 15 också. Om man inte behöver scrambla också med 15 och köra något annat. I denna takten så kommer vi inte till 15. Nej, det är det som vi troligtvis inte kommer göra. Och då går det att kasta något annat också. Ah, vi kör på det. En fireball. Jag tappade botten. Lite kort. Jag tror den kan vara utanför trädet. Hoppas det. Och jag kör ju hit som vanligt. Nu, jag behöver ju verkligen en birdie nu. Den är för långt ut. Och så kickar den åt höger! Aj, aj, aj. Det där missade jag. Den försvann uppe bland molnen. Men, jag ligger på fel sida. Den ligger där inne någonstans. Oh. Aj, aj, aj. Då ligger Anders där man inte vill ligga på det här hålet. Han har fått kasta så. Har du någon linje? Den har träd i vägen. Ja, jag har ju det. Fast jag tror ändå att jag kan dra utanför. Vilken disk ska du vaska? Det är en jävligt bra fråga. Oh, det börjar ju tryta i väskan redan. Ta en snabb disk som inte gör något att bli av med. Nej, jag tänkte lite samma. Jag tänkte min Thunderbird använde jag inte jättemycket. Lite låg. Och lite kort. Ja. Du är inte i cirkeln där, va? Vad sa du? Du är inte i cirkeln där. Nej, jag tror inte det. Aj, aj, aj. Det blir en kort video. Se om vi kommer till håll 9. Ja, det är inte säkert. Det går inte alls bra detta. Jag får ta och putta med bergexen. Ja, då är man nere i träsket. Ja. Fick jag tillbaka min fireball också. Men se, tror jag använde min Lucid Ice Judge här. Den är fin rak putter som jag inte behöver så mycket sen. Troligtvis. Den har risk att gå utanför. Ja, det är på håret. Det är nog fortfarande ett väldigt bra kast, men jag har lite att vaska. Ja. Jag har inte så många kvar. Och du har jättemånga kvar. Det blir en Svea. Är det första eller andra valet på det här hålet? Det är faktiskt första valet. Ja. Fint kast. Metall då? Cirkel i alla fall. Cirkel i alla fall. En birdie. Aj. Isak ligger på typ 8. Ja. Men han behöver missa putten så förlorar han ju i alla fall en disk. Så det skulle jag behöva. Det är ju bara en oavsett. Jag kan inte bli av med fler. Om jag inte rullar ut. Men det ska bli svårt här. Eller är det... Ja. Ja, det kan du knappast göra. Nej! Oh! Är du judge? Det var en bra putt. Är du judge? Men den åkte ut. Behöver jag sätta min här? Ja, den behöll du Svean. Jag behöll Svean. Den behövdes. Jag börjar ju få slut på alternativ nu. Så att jag tror att jag kommer försöka köra en fuse på detta hålet. Och jag tänker till och med att jag ska köra mer safe. Så tar jag väl första bästa trädet säkert. Men istället för en anhizer runt hela så går jag i mellan träden på en hizer flip. Se om jag bara kan lägga fram i fairwayen för att inte förlora mycket mer diskar. Ja, första bästa. Ja, okej, andra bästa. Ja. Jag kör en väldigt, väldigt understabil roadrunner. Där man kan få gå högergapet och långsamt flippa ut den. Då måste man lägga den lös.
Ah, för lite den här gången. In i skogen då. Är det Jikun-disken som ryker nu eller? Det var en tanke, var det faktiskt. Minst användbara på resten kanske. Ja, det är så jag tänker också. Att jag brukar inte använda den jättemycket. Och jag får nog dra någon slags tomahawk här så bara saka den här disken. Vi ser om man lyckas. Ja, ja, landade. Fairway i alla fall va? Ja, den landade. Ja, bra gjort. Jag har tagit någon meter casual. Det var bara vatten framför eller bakom där disken landa. Kan ha eventuellt, eller har någon liten lucka, men frågan är om man då ska använda en en järn troligtvis, va? Nästan. Åh. Kunde blivit mycket bättre, kunde blivit mycket sämre. Jag tänker väl kanske... Är det Svean? Ja. Försöka lägga den på lite hyzers utanför tror jag nästan. För jag tänker att raka linjen är nästan för tajt. Är vi... Lite Nej. För hög. Och når inte fram. Troligtvis för kort. Hade jag fått en lite lägre så kanske den hade kommit in i cirkeln i alla fall. Men nu ligger jag nog utanför tror jag. Så länge vi landar i cirkeln. Ja, det är cirkeln. Bra, tillräckligt. Så Isak mätte med range finder och tydligen så ligger jag på 9,90 nu när jag har flippat disken. Då. Ja. Så att jag är innanför. Kom igen då. Snygg putt. Jag satt den. Yes, håll 9. Vi har båda överlevt. Eller jag har mer än överlevt kanske. Men. Ja. Vad sa du? Du hade förlorat 6. Jag har förlorat 6 stycken. Nu har jag förlorat 3 på senaste hålet. Så du har 14 kvar. Jag har 5 kvar med denna. Så att det ser inte ljust ut. Får du se till att landa i cirkeln då? Ja. En Malta för birdie. Försöka hålla kvar Maltan. Nej, det är så nära. Det var nära. Ja, jag testar. Jag har aldrig kastat det här, men det ska inte vara så konstigt. En MD3. Oj, hjälp. Det där var ju inget att ha. Det kunde du gjort bättre. Ja, det var konstigt. Kunde jag med. Det var skumt. Korgen är där bakom. Och Isak måste förbi Mando. Frågan är om vi kör en. Så har vi tur nu så förlorar han ju 2 då. Ja, det gör jag om jag inte sätter den. Om du inte lägger den i cirkeln. Då blir det ju ändå. Om jag inte lägger den i cirkeln förlorar jag 3. Ja, just det. Troligtvis. Nu tar vi en forehand i tunneln här. En understabil reko. Bra kick. Den var nära att flippa upp, men den var lite väl feg. Kickade ju nästan fram till korgen då. Undrar om du måste få birdie på typ alla hål från och med nu nästan för att inte förlora. Jag tror det. Jag skulle behöva sätta denna också. Ja, precis. Den var lång. Ja, den var lång. Ja. Jag hoppas att, eller jag vet inte, får se om den är innanför. Jag tror nästan den är innanför, men lite lång för att gå i. 8,5. Ja, så är det ja. Så är det nog innanför. Oj, vad kort. Ja, jag ligger där. Jag vill förhoppningsvis sätta den. Baput. Tack. Nu blev jag med 2 diskar och du med 2. Ja. Du behöver börja ta in annars så. Nej, jag vet inte hur.
Jag behöver verkligen, verkligen en birdie nu. Ja, det är väl inte lättaste hålet att säga det på. Nej. Eller säga det på, men att göra det också. Jag överlever ju nästa hål med, men där får du också en birdie i så fall. Gissar jag på. Ja, alltså du, där kan det bli vad som helst i och för sig. Jag har tre diskar kvar. Stig, Pearl och Rive. Är det så få? Ja. Har du kört Zone OS? Eller? Nej, Zone OS har jag kvar med. Ja. Så fyra diskar har jag kvar. Ja. Den sitter ju där uppe, den hade jag inte koll på. Fyra kvar. Så jag kör Stig här. Försöka få den runt hörnet och plana ut mot korgen lite. Är för tidig, oh, fast det kan gå. Det är hemmalinjen. Åh, oh, bra. Nej, den tog sista trädet. Den kanske är i cirkeln, eller tror du inte det? Alltså, det beror på hur mycket vänster den kickade. Oh, det är där man måste gå. Alltså. Ja, det är ju lite hemmalinjen där precis innan trädet. Det kändes ju som en lätt väg att nå fram, men svårt att komma igenom. Ja, lite så. Samma linje. Och med rätt höjd. Oj. Fast mycket höger. Den kan... Ja, fast den kan vara... Har du tur så är du innanför. Ja, vi får se. Spännande. Ja, väldigt. Saken är att han träffade ingenting. Den borde vara... i cirkel. Jag prickade så här dåligt ögon borde man inte ha. Att den är... Man tror att den är inne, men... Vi ska ligga där. 11,5. 11,5. Så jag förlorar två diskar på detta hålet. Om jag sätter den. Du får sätta den då. Men du har ingen putter. Nej. Är det Zone OS du puttar med, eller? Nja. Det är frågan. Jag vill ju ha kvar zonen till nästa hål, tror jag. Ja, just det. Jag tror att jag får putta med en Pearl. Pearl, ja. Ja, men det är det. Och så 11,5 så att jag är precis utanför. Vi summerar rundan lite. Ja, ungefär. Nej, den är för kort. Nej, den var den inte. Det var en bra putt tydligen, men ja. Miss. Ja. Oh, ho, ho, ho. No chains needed. Inga problem, inte ens nära. Det var beräknat. Jäklar, vad jag får stryk. En järn kvar. Jag är glad att man hade två. Vill man gå tight. En skip vid hasselbusken där precis, eller precis efter. Akta. Det här blev bra. Såg bara syntes dig. Inte. Jag har ju som sagt två diskar kvar. Så jag behöver lägga mig i cirkeln nu. Jag kör en Zone OS. Måste ta mig igenom. Oh. Vik ut. Nej! Den var för låg för den hade inte skippat. Nej, och så tog den hasslen. Aj, aj, aj. Ja, då har han bara sista disken nu. Alltså det var ju verkligen marginal att jag skippade förbi detta. Ja, då hade och den ju troligtvis varit i cirkeln. Då hade jag nog kunnat putta. Nu får jag putta med en Rive. Måste sätta den. Sätter jag inte denna så är spelet slut. Och Isak vinner. Nej, jag trodde den skulle dyka mer. Nästan. Tack så jättemycket för att ni har kollat på denna videon. Hoppas att ni tyckte det var kul. Kommentera gärna ifall ni har några mer idéer. Isak sopade banan med mig. Ja, till skillnad från förra gången. Ja. Då blev det jämnt. Då var det jämnt, ja. Nu var det lite skillnad, ja. Alla Isaks, eller din Instagram kommer ligga nere under videon i beskrivningen, så kolla in den, lämna en kommentar, tumme upp och prenumerera, så hörs vi i nästa video. Ja. Ha det gott, hej! Ha det fint, hej!